practice 2013, 2014 tillsammans med Tobbe, Team Lotta Fys. Sjukt kul kört med grabbarna nu vinter. Stor framgång. Eller framsteg. Ja, det har varit riktigt kul faktiskt. Det har varit kul att se grabbarna, hur de har utvecklats och framförallt hur bra närvaron har varit på alla tränare, tycker jag. Ja. Att de verkligen vill det här, så det har varit jäkligt kul. Men de har kämpat riktigt hårt. Skika i som fan. Det har varit tufft men jävligt roligt. Inställningen har ju ändrat sig kopiöst. Alltså grymt. Mm. Och vi på Repractice vill tacka Tobbe, Niklas, MX in Action. Vad fan är det? Ja, men det är han, grabb. Han är den där, du vet, ding, ding, jaha, ding. Jaha, Borgs med lillebrorsa. Ja, han som höger. Ja, ja, det är en bra kille. Nej, det är så Repractice-grabbarna. On the horizon at time, you are not around, slowly drifting away, wave after wave, wave after wave, slowly drifting. And I feel like drowning, pulling against the stream, pulling against the wave, wave after wave, wave after wave, slowly drifting. Face above the water, my feet can't touch the ground, touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon at time. You are not around, I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Det tog ganska lugnt då. Hjälpte smågrabbarna lite, eller smågrabbarna, Anton och Rasmus. Lite teknikövningar och viktigt att man gör rätt. Det är jättekväll. Det har varit riktigt fint. Jävligt bra resultat här faktiskt. Vår kung. Grymt. Känns som att jag verkligen har utvecklats inom styrkan och fysiken. Så känns riktigt bra. Känns som att jag kommer vara stark på hojen. Ja, det, man tar ut sig jävligt mycket mer än vad man gör om man tränar själv. Helt klart. Det är en jävligt balanserad träning. Mellan uthållighet och styrka och allting. Det är en sorts träning jag aldrig själv skulle kunna komma på att göra själv. Så den är jävligt mycket mer fokuserad på crossen än vad vanlig gymträning är. Jobbig, utvecklande och rolig som fan. Att det här är gett resultat. Och att jag rekommenderar att träna med det här. Sök hit.